Välkomna tillbaka! Nu ska vi fortsätta med spelet. Yay! Jag sa ju någonting om att det var något som saknades i vårat spel och det är det ju. Vi kan spela vårat spel och spelet ser ut på det sättet som ni är bekanta vid. Vi kan springa och hoppa och vi kan plocka poäng och så vidare. På level 2 så har vi som bekant ingenting men på level 1 finns det saker i alla fall. Vi hoppar tillbaka till level 1 där vi faktiskt har lite saker inmatat. Det som fattas i det här spelet är ju naturligtvis lite ljudeffekter. Jag vill ha lite bakgrundsmusik och jag vill ha lite ljudeffekter när jag plockar upp mina coins. Det blir klart roligare att spela när det är lite ljud i ljudeffekter och lite bakgrundsmusik också så det ska vi ta och fixa till. Så, bakgrundsmusiken. Den är lätt. Vi tar helt Sonica på, vi kan ta på kameran exempelvis. På vår main camera så tar vi och lägger på en komponent. Vi skulle kunna ta förresten och göra det ännu enklare för oss. Så att vi under Misk tar vårt background music. Och helt sonica drar och släpper på kameran. Vi har fått en audio source med background music. Play on Awake låter strålande. Vi skulle kunna slå på loop också så att vi lyssnar på musiken flera gånger om. Sparar och testar det där. Så där Lite blip blopp musik i bakgrunden och spelet blev klart roligare att spela bara för den lilla detaljen. Jag vill dessutom att vi ska ha ljud när vi plockar upp ett coin. Nu finns det Två sätt att göra det där på. Det, är det dumma sättet, om vi börjar med det. Det är ju i alla fall ett sätt. Det dumma sättet är att lägga ljudet på våran coin. För när vi plockar upp ett coin så ska coinet spela upp ljudet. Det låter ju rimligt, men det är inte rimligt. Det finns några saker som gör det till ett dåligt alternativ. Dels är det dåliga alternativet att ska varje coin ha en audiosource på sig så blir det väldigt många audio sources. Det är inte så bra. Vi vill hellre ha någon enstaka audio source. Den andra dumma grejen är att spela upp ljudet. Det vill säga kör play på ljudet och på raden efter i koden köra destroy på objektet. Då lär det bli ganska tyst. Om vi säger spela upp ljudet och sen förstör dig själv alldeles på raden efteråt. Då blir det ju inget ljud såklart. Vi tar och lägger istället ljuduppspelningen på våran player tycker jag. Så. Vi har våran player, våran Robotboy, och Robotboy tar vi och lägger på ljudet på istället. Så med Robotboy markerad, vi kan väl göra som förut. Vi tar vårt coinsound och drar upp på vår Robotboy. Scrollar ner i listan och här har vi nu fått vår nya ljudobjekt. På det här ljudobjektet så vill jag ju naturligtvis inte ha play and awake. Jag vill inte att det ska säga pling så fort vi sätter igång och spela vårat spel. Det ska ju snarare säga pling när vi kommer på den här. Så vi hoppar tillbaka till vår robotcontroller. När vi kommer på ett coin då vill jag att det ska spelas upp ett ljud. Så i on Granter ska ju saker och ting hända. Vi skulle kunna i startfunktionen... startfunktionen skulle vi kunna ta reda på det här objektet men vi gör det här lite snabbt och smidigt. Audio source. Audio source, och den kan vi kalla för en coin. Vi stavar till Coinsound också. Audio source coin sound Hur får vi då reda på den? Ja, vi använder Get Component. Hur knappt skriva jag <clears throat> Audio source coin sound. Sådär. Nu verkar det vara bättre. Audio source coin sound är lika med Get Component och komponenten vi vill ha är våran Audio Source. Och eh, sådär så har vi då rotat reda på den där komponenten. Så har vi rotat reda på den där komponenten. Vi har nu ett coin sound och vi kan säga till det här coin sound att playa sig själv. Så när vi kommer på en Collider. En Collider som är av typen coin. Så ökar vi poängen och dessutom så definierar vi upp ett coin-ljud som vi tar och spelar upp. Vi studsar tillbaka till Unity och ser hur det där funkar. Play-knappen. Jag går. Hör bakgrundsmusik och Ling sa det. Jag hör inget vidare, men jag lovar att det säger pling när jag kör här i alla fall. Jag gör där och kanske det hörs lite mer när jag går på myntet. Pling säger det. Så där! Det här spelet fungerar ju strålande. Jag gillar personligen, måste jag säga, personligen gillar de här animationerna av mynten. De här myntena blev fina alltså. De här myntena är ju... Ja, de är nästan värda att skriva hem till tycker jag. Mynterna är bra. Så på det sättet så kan vi då extremt enkelt göra ett eh, spel i Unity. Och Det här är ju faktiskt ett spel som vi har gjort mer eller mindre från start till mål. Om vi tar och kikar lite grann på vårt sprite sheet som vi hade här från början. Vårt sprite sheet ser ju ut på det här sättet. Är ni med på att om vi vill ha en ros i vårt spel så kan vi helt enkelt ta och måla en ros och lägga in i vårt sprite sheet eh, Sparar vi bara sprite sheetet tillsammans med allt annat så kommer Unity att märka att vi har dessutom en sprite sheet en ytterligare en del i vårt spritesheet och vi kan då ge den här delen av spritesheetet namnet ros exempelvis och vi kan dra in rosen och använda den i spelet precis på samma sätt som vi har använt buskar och murar och såna här grejer. Det, det är som ett, ett exempel på styrkan i Unity att, att kunna göra sådana saker. Utöver det så har vi gjort ett bra spel här idag. Det finns ju nackdelar med spelet såklart. Det finns inga faror i spelet. Vi kan inte på något som helst sätt dö i spelet. Det finns ingen, ingen motståndare så att säga. Det finns inget att vinna över. För att göra det där så finns det ju massa olika saker vi kan göra. Fiender kan vi göra. Vi kan göra fiender som går, om ni kommer ihåg er nazister så går fiender fram och tillbaka till marken och man måste hoppa över dem annars tappar vi hälsa exempelvis. Och hela hälsoaspekten är ytterligare en dimension vi kan lägga på spelet. Vi skulle kunna göra att, möj att möjligheten finns att ramla ner i hål i golvet och och så vidare. Det finns mycket man kan göra med det här. Än så länge så fungerar det och det fungerar jättebra och vi har ljud, vi har ljudeffekter och allt möjligt. Nackdelen är ju såklart att det finns ju inget inget att vara rädd för om vi säger så. Vi kan inte förolyckas på något sätt och förolyckas det är roligt det. Så, nej, ska jag inte säga. Det finns inget sätt i spelet i alla fall, ingen motståndare av naturligt snitt i alla fall. Men spelet i sig funkar alldeles strålande och jag har kommit precis till den punkten som jag hade hoppats på att vi skulle komma idag. Vi har gjort ett 2 i Unity och för en liten stund sen så var vi jätteglada över hur roligt Guyana Sisters var och nu kan vi göra våran egna Guyana Sisters. Det var kul att göra det här tycker jag. Tack för mig.